Jag vill gärna jobba lite flexibelt och styra mina egna arbetstider. Vad är det roligaste med det jobbet? Ja, det roligaste är ju patientkontakten och hjälpa människor, alltså med problem som de har. För kan du inte gå och ha ont i foten så är det inte kul. Och kan man då hjälpa till med det så är det väldigt roligt.